Välkomna att fira högmässa idag på Apostladagen. Temat för dagen är Sänd mig. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio och tv-sändning. Idag så följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1478 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till Akt Svenska kyrkan, alltså kyrkans internationella arbete. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgångarna efter mässan. Jag ska läsa en kollektvädjan från Erik Lysén som är chef för Akt Svenska kyrkan. Sedan väpnade strider utbröt i Tigray-regionen i Etiopien har över 60 000 människor flytt till Sudan, en siffra som ökat dagligen. Ensamma, sjuka och äldre människor är särskilt utsatta i flyktinglägren. Många människor behöver stöd efter svåra upplevelser. De humanitära insatserna handlar bland annat om trygga boenden, renovering av vattenpumpar och kontantstöd så att familjer kan få näringsrik mat. Liksom Gud uppmanade Hesekiel att resa sig upp kallar Gud oss alla att stå upp för varandra. Det kan vi göra genom bön och kollekt. Tack för att du genom din kollektgåva är med i kampen för varje människas rätt till ett värdigt liv. För att fira gudstjänst på ett coronasäkert sätt så får vi tänka på att hålla fysiskt avstånd mellan varandra, både när vi går fram till nattvard och när vi lämnar kyrkan. Och vi vill också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när ni går. Att vi firar mässa innebär också att vi har nattvard. På grund av rådande läge så kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Vi delar alltså endast ut brödet och våra oblater är glutenfria. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockorna. Thank you.
Ja, så är vi samlade här i kyrkan och hemma vid tv:n och vid radion. Och det känns så väldigt gott. Jag fann en bön som jag vill ha som jag valde som inledningsord idag. Gud, vid en korsväg och en rast på färden vänder vi oss till dig. Tack för att du gått vid vår sida ända hit. Tack för att du kommer att följa oss så långt vi går. I dina händer lämnar vi det år som ligger bakom oss, våra framgångar och misslyckanden, och alla de vardagar som utan att vi märkt det har format vårt liv. I förtroende ber vi dig leda oss in i framtiden. Genom det okända, skrämmande liv som samtidigt lockar och tjusar. Nu får vi förtröstan och i tillit överlämna oss i Guds händer med allt det som finns inom oss. Så låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte och ta emot alla som söker dig. Gud, som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen.
Och så låt oss be dagens bön. O kraftens Gud, som ger oss goda gåvor, låt din kärlek fylla våra hjärtan så att vi älskar dig och det du har skapat. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Dagens gammaltestamentliga läsning, den har vi hos profeten Hesekiel. Han levde i skarven mellan 500-talet och 600-talet före Kristus, vid en tid när Israels barn hade förts bort i den babyloniska fångenskapen och judarike var nära att falla. Hesekiel, han beskriver sin kallelse. Han har fått besök av fyra varelser som verkligen symboliserar Guds härlighet. Och vi ska nu läsa ifrån profeten Hesekiel, slutet på det första kapitlet från den 26:e versen och in i det andra kapitlet fram till den 10:e versen. Och där lyder orden sålunda. Där uppe syntes något som liknade safir. Det såg ut som en tron. Och högst uppe på det som såg ut som en tron syntes något som tycktes av mänsklig gestalt. Från det som föreföll vara hans höfter och uppåt såg jag att det glimmade som av vitt guld. Det liknade en eldkrans. Och från det som föreföll vara hans höfter och neråt såg jag något som liknade eld. Han var omstrålad av ljus och som bågen bland molnen en regnvädersdag var det ljus som omstrålade honom. Så tedde sig anblicken av Herrens härlighet. När jag såg detta föll jag ner med ansiktet mot marken. Och jag hörde någon tala. Människa, sa han, res dig upp, jag vill tala med dig. Medan han talade fylldes jag av en andekraft som reste mig upp. Och jag hörde den som talade till mig. Människa, sa han, jag sänder dig till israeliterna, det trotsiga som trotsar min vilja. Både de och deras fäder har varit upproriska mot mig till den dag som idag är. Människa, lyssna till vad jag har att säga dig. Var inte motsträvig som detta motsträviga folk. Öppna din mun och ät det som jag ger dig. Jag såg en hand sträckas fram mot mig. Och handen höll en bokrulle. Han rullade upp den och jag såg att den var fullskriven på både framsidan och baksidan. Det som stod skrivet där var klagan, suckar och jämmer. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Paulus skriver i sitt första brev till Timoteus om sin glädje och tacksamhet över att ha anförtrotts evangeliet. Paulus menar sig vara allt annat än värdig detta. I sin ungdom förföljde och fängslade han ju de kristna. Innebörden av detta beskriver han i första Timoteus brevets första kapitlet, verserna 12 till och med 17. Jag tackar honom som har gett mig kraft, Kristus Jesus vår Herre, för att han fann mig värd förtroende och tog mig i sin tjänst, mig som förut var en hädare och hänsynslös förföljare.
men jag mötte förbarmande, därför att jag handlade i okunnighet, i min otro. Vår Herres nåd har överflödat med tro och kärlek i Kristus Jesus. Detta är ett ord att lita på och värt att helt ta till sig. Kristus Jesus har ju kommit till världen för att rädda syndare. Och bland dem är jag den störste. Men jag mötte förbarmande. Och det för att Kristus Jesus skulle kunna visa allt sitt tålamod på mig som den förste. Urtypen för dem som ska komma till tro på honom och vinna evigt liv. Evighetens konung, oförgänglig, osynlig, den enda guden. Hans är äran och härligheten i evigheters evighet. Amen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Lukas evangeliets femte kapitel, verserna 1-11. En gång när Jesus stod vid Genesarets sjön och folket trängde på för att höra Guds ord fick han se två båtar ligga vid stranden. Fiskarna hade gått ur för att skölja näten. Han steg in i den ena båten som tillhörde Simon och bad honom att ro ut ett litet stycke. Sen satte han sig ner och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sa han till Simon: ro ut på djupt vatten och läck ut näten där. Simon svarade: mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något. Men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. Och de gjorde så och drog ihop en väldigt mängd fisk. Näten var nära att brista och de vinkade åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa till. De kom och man fick så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesu knän och sa: lämna mig, Herre, jag är en syndare. Ty han och de som var med honom greps av bävan när de såg all fisken de hade fångat. Likaså Jakob och Johannes, Zebedaios söner, som hörde till samma fiskelag som Simon. Men Jesus sa till Simon: var inte rädd. Från denna stund ska du fånga människor. Då rådde de i land, lämnade allt och följde honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Var inte rädd när Gud kallar dig att vara hans lärjunge. Var inte rädd, säger Jesus till Simon Petrus i vår evangelietext idag. Var inte rädd. Dessa tre ord förekommer flera gånger i Bibeln. De uttalas när Gud och människan kommer varandra väldigt nära. Gud säger det till exempel till Mose när han blir utvald att föra israeliterna ur Egypten. Ängeln sa så till Maria och till herdarna på ängen när Jesus var född. Jesus själv säger detta i flera liknelser. Och kvinnorna vid Jesu grav får höra det på uppståndelsens morgon. Var inte rädda. Ni söker efter Jesus. Han är inte där. Han har uppstått. Man kan ju helt enkelt fråga sig varför behöver vi människor höra just dessa ord när Gud kommer oss väldigt nära. För är inte det egentligen något helt fantastiskt när Gud kommer oss nära? Som vi hörde i dagens text så reagerar vi kanske som Simon. Vi blir helt enkelt rädda när vi känner att Gud kommer oss för nära. Egentligen skulle man kunna tro att Simon borde ha blivit jätteglad istället. Han gjorde ju sitt livsfång. Han fick så många fiskar som aldrig förr. Båten sjöng ju nästan.
på grund av det överfulla nätet. Så många fiskar, trots att det egentligen inte var den rätta tiden, mitt på dagen. Ursäkta mig, men alla fiskare vet att man inte får napp mitt på dagen. Utan om man nu ska fiska så gör man det på tidigt morgon eller helst på natten. Och det har de ju gjort. Vi har hållit på hela natten, sa Simon till Jesus. Men vi fick inget. Men fiskarna är inte det som Simon ser just då efter det stora fiskedaget. Mitt bland oändliga mängder av sprattlande fiskar och mycket folk runt omkring ser han helt plötsligt inte att han hade gjort en enorm vinst som skulle kunna säljas till ett bra pris på torget, utan han inser hur han själv är. Hur liten, hur bristfällig han själv är. Han kastade sig vid Jesu knän och sa: lämna mig, Herre, jag är en syndare. Han står inte ut med Guds närvaro. Uppenbarligen så avslöjar den omedelbara närheten till Gud något väsentligt inom oss. Vi inser något som gör att vi blir rädda. Närheten till Gud avslöjar något som gör att vi ryser och är förskräckta vid denna insikt. Simon och även Hesekiel i den gamla testamentläsningen idag faller med ansiktet mot marken när de inser att de befinner sig i Guds närvaro. Och även Paulus blev ju blind i 3 dagar efter sitt första möte med Jesus. Men det som följer är som sagt 3 ord. Var inte rädd. Inget dömande, inget ifrågasättande, inget utpekande, inget bortjagande, inget skambeläggande, utan var inte rädd. Eller man kan också säga det med 3 andra ord. Ta det lugnt. Allt ordnar sig. Jag finns här. Jag är med. Jag sviker inte. Jag älskar dig. Detta är svaret. Var inte rädd. Det är som ett balsam som lägger sig på våra förskräckta själar. Och den verkar. I alla fall hos Simon. Först ville han inte ha något med Jesus att göra och sa: lämna mig, Herre. Och några ögonblick senare så tar han ett stort livsavgörande beslut och följer Jesus för resten av sitt liv. Och bara i en liten parentes här så hade Jesus enligt Lukas evangeliet tidigare helat Simons svärmor från febern. Men detta var inte tillräckligt stort för Simon. Detta ledde antagligen inte till att han hängivet ville följa Jesus för resten av sitt liv. Så Jesus fick ju ta ett nytt försök för att få med honom. Jesus klev in i båten, mitt in i Simons vardag. Nätet av sitt gamla liv brast och han föll en kort stund. Men han blev uppfången av ett nät som laddades ut djupare. Han blev räddad av en väv utav osynliga trådar av Guds kärlek. Och det är denna väv, detta evangelium, denna glada budskap han senare som apostel knöt vidare på. Som människofiskare spred han ut dessa 3 ord. Var inte rädd, Gud är med dig. Gud möter dig i din vardag också. Mitt i din vardag, hur den än må se ut. Och den ser ju väldigt olika ut för var och en av oss. Och den ser extra annorlunda ut i denna pandemi. Våra vanliga sammanhang har ändrats mycket. Och vi märker tydligt vad vi saknar och längtar efter. Men också vad vi kanske vill fortsätta med. Men vi kan vara trygga i att Gud inte bryr sig om den yttre formen. Gud vill komma oss nära där vi befinner oss. Och därför kan man ju ha ett innerligt möte med Gud hemma vid radion eller vid tvn.
datorskärmen naturligtvis också, eller vart man nu befinner sig. Likaväl kan man ha ett gudsmöte här inne i domkyrkan. Inget sammanhang är för litet eller vardagligt för att bära evangelium med sig. Var inte rädd, talas in i vår alldeles egen vardag. Och det som hör ihop med dessa tre ord, det är nästan alltid ett uppdrag. Moses ska föra ut israeliterna ur Egypten. Maria ska föda Guds son. Kvinnorna vid den tomma graven ska sprida budskapet om den uppståndne. Och Simon ska från denna stund fånga människor istället för fiskar. Och hur kommer vi idag in i detta? Kan vi känna igen oss i Simon kanske? I dessa tankar som jag beskrev tidigare om vår värdighet inför Gud. I känslan av att det finns något som är större än vi själva, något som är heligt. När Jesus helt plötsligt kliver in i vår vardag och vi inser vilka vi verkligen är, kan vi känna igen oss i känslan av att vi i mötet med det heliga helt plötsligt ser våra brister och tillkortakommanden. Och då undrar vi kanske, hur kan jag någonsin vara värdig att få tjäna dig Gud? Men även oss gäller ju dessa ord. Var inte rädd, jag älskar dig. Och jag tror att vi kan höra dessa ord i samma ögonblick då vi inser och erkänner att vi har våra brister. Och då försvinner rädslan inför det heliga för att kärleken tar över. Men, och det gäller som sagt att öppna sig för Guds kärlek så att Jesus kan kliva in i min båt, i min vardag. Och lyssna till hans ord även om det verkar helt emot det jag själv tänker och vet. Och även om det övergår vår mänskliga förstånd. Jesus säger till Simon att åka ut en gång till och trots att detta står helt emot Simons yrkeserfarenhet som fiskare så gör han det. Ett litet ord på grekiska i texten är vändpunkten i berättelsen. Det står det, men på svenska. Vi har hållit på hela natten och jag vet att man inte får napp där, men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten igen. Ett litet ord som möjliggör ett vittnesbörd för hela evangeliet. Och vi vet ju att Simon och hans vänner även i fortsättningen gick och fiskade då och då. Men deras lärjungaskap präglades av just detta men. Genom den blev de till vittnen av Guds kärlek. Gud talar till oss. Var inte rädd. Jag vet att livet är svårt, men jag älskar dig. Du har det kämpigt i ditt liv just nu, men du är inte ensam. Jag är med dig. Gud ger oss kraft för att män mitt i vår vardag. Och att tala om detta män blir vårt uppdrag i lärjungaskapet även idag. Att tala om det och vittna om det för varandra. För att tala om Guds kärlek och om hur svårigheter och svagheter blir styrkor i Guds ögon. Och tala om att det är väldigt mörkt just nu, men ljuset övervinner mörkret. Och livet övervinner döden. Och vi kan ju inte sprida evangeliet till själva. Vi får också vinka till varandra och hjälpas åt med att knyta nätet. Alla behövs med alla våra olika gåvor och olika vardagar. Inget sammanhang är för litet eller vardagligt för att bära budskapet vidare. För så säger Herren, han som har skapat dig. Var inte rädd, jag har friköpt dig. Jag har gett dig ditt namn, du är min. Amen. Låt oss så stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus,
hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Jag skulle också påminna om kollekten som vi tar ut vid utgången och genom Swish som ni har i era bänkar. Och den går till ACT, och det är ju, det handlar ju om kyrkans internationella arbete ute i världen. Den vädjar vi varmt om. Det finns så många ändamål som den behövs i. Nu ska vi sjunga tillsammans igen psalm 96. Och så låt oss be vår kyrkans förbön. Till dig som kallar människor till tjänst kommer vi i bön för oss alla. Sända på olika sätt till upprättelse och glädje för världen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du sänder människor för att berätta om din kärlek. Vi ber för alla som reser långt bort för att berätta. Vi ber för alla som berättar om dig i hemmet, på arbetet och i skolan. Hjälp oss att vara öppna så att vi ser vad andra kan ge till oss, så att vi själva får växa i tro. Ta
Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för förtroendet som du ger när du sänder oss. Hjälp oss att ta emot förtroendet också när vi inte tror att vi räcker till. Gud, kraften är din. Hjälp oss att försöka också när vi är rädda för det. I ditt namn får vi gå och i ditt ljus får vi leva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling, för Klara, Veira och Frans. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi blir stilla i tacksamt minne över dem som genom döden tagits ifrån oss. Kent, Peter Lennart Andersson, i en ålder av 66 år, 2 månader och 18 dagar. Gertrud Anita Lillemor Eriksson, i en ålder av 86 år, 6 månader och 22 dagar. Else Marie Grammel, i en ålder av 86 år, 7 månader och 23 dagar. Sif Ulla-Britt Gustafsson, i en ålder av 86 år, 2 månader och 24 dagar. Ingrid Rigmor Liljen Holmberg, i en ålder av 88 år, 11 månader och 23 dagar. Elsa Viola Ingeborg Jansson, i en ålder av 93 år, 9 månader och 9 dagar. Sven Birger Karlsson, i en ålder av 87 år, 8 månader och 23 dagar. Ellen Inger Maria Nilsson, i en ålder av 93 år, 2 månader och 6 dagar. Och Sigrid Hildegard Vidén, i en ålder av 96 år och 16 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor som vi har gemenskap med genom Borg och gemenskapen. Idag särskilt för kyrkan i England, Sankt Albans stift, biskop Alan Smith, biskop Richard Atkinson och biskop Michael Beasley. Och för Linköpings stift, biskop Martin Modeus. Lovad var det du som kallar oss till tjänst, utrustar oss med kraft och leder oss i vardagen. I Jesu namn. Amen.
du som skapar himmel och jord. Du som skapar oss människor till din avbild. Du som ger oss uppdraget att förvalta denna värld. Vi tackar dig för att du förnyar oss genom förlåtelsen. Vi tackar dig för Jesus från Nasaret, för att han visar vad det är att leva som din avbild. Vi tackar dig för din andes vind som sveper genom våra liv och som uppfyller världen. Vi ber dig att du med din ande helgar detta bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Gud, du som genom alla tider och i denna stund skapar världen, kom till oss med förlåtelse, med liv och ande, när vi delar bröd och vin, så att vi kan gå vidare i världen och värna den och älska och skapa. Med Jesus Kristus, med alla kvinnor, män och barn som följt och följer honom, ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en som vi bryter, ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, ett enda. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Och jag tänker, vi tänker som finns i församlingsarbetslaget idag, att vi kan väl hälsa på varandra på avstånd. Vi får ju inte ta i händerna ännu, men på avstånd kan vi hälsa på varandra. Så kommer vi lite närmare.
Kom, till nu är allt tillrätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus, nu och alltid. Amen. Mot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Thank you.
Och så låt oss gå i frid i vår Herre Jesus Kristus. Amen.